Välkomna till Bollebygds kommuns interaktiva översiktsplan. Syftet med översiktsplanen är att beskriva kommunens utveckling och utvecklingsplaner i ett långsiktigt hållbart perspektiv. Hur vill vi egentligen ha det år 2035? I denna film går vi igenom hur den interaktiva översiktsplanen funkar och kan läsas. Översiktsplanen redovisas i ett fliksystem. Under respektive flik hittar ni information om just den specifika kategorin. Den första fliken, läsanvisning, är en guide i hur översiktsplanen kan läsas. Vissa flikar har även underflikar. Detta för att tydliggöra för er läsare vad just den fliken, i det här fallet planförslag, egentligen handlar om. Om ni vill navigera er i översiktsplanen så funkar nästan alla flikar på samma sätt. Det finns information och text på vänstersidan och en bild eller en karta på högersidan. Vill du växla mellan olika stycken under en flik kan du antingen trycka på punkterna till vänster eller på den feta understrukna texten. Alla kartor i översiktsplanen är klickbara. Klickar ni på ett objekt i kartan så får ni upp mer information om just det objektet.